Hej! Idag så ska vi se vad som händer när man multiplicerar tal med 10, 100 och 1000. När man multiplicerar någonting med 10, 100 och 1000 så ska man inte behöva använda en miniräknare. Det gäller bara att veta hur man ska göra. Och vi tar ett exempel här. 2,50 gånger 10. Det som kommer hända nu det är att kommatecknet flyttar sig ett steg till höger. Så att det här kommer att bli 25,0. Det är lika med 25. Om jag skulle multiplicera 2,50 med 100, då skulle kommatecknet flytta sig två steg. Så att vi skulle få 250. Kommatecknet har flyttat sig ett och två steg. Om vi skulle multiplicera samma tal nu då med 1000, då skulle kommatecknet flytta sig tre steg. Ett, två och så tre steg. Där får vi en lucka. Det får vi fylla igen med en nolla. Så det blir 2500. Samma sak gäller här när vi har division. Det är bara det att man måste komma ihåg att kommatecknet flyttar sig åt andra hållet. Så om jag då till exempel har 55 delat med 10. Då kan jag tänka mig att 55 det är ju faktiskt lika mycket som 55,0. Det jag vill det är att jag liksom har koll på var kommatecknet finns någonstans. För det är ju kommatecknet som kommer att flytta på sig nu. Och när vi har division så kommer kommatecknet att flytta sig åt vänster istället. Eftersom i division så kommer talet här nu att bli mindre. Så då får vi svaret 5,50. Skulle vi dividera 55 med 100 istället, får vi tänka på samma sätt. Vi tänker att vi har ett kommatecken precis efter 55 där. Och nu ska kommatecknet flytta sig två steg åt vänster. 1 och 2. Den hamnar liksom först. Och innan kommat där förstås så får vi sätta en nolla. Nu tänker vi att 55 ska delas med 1000. Vi kollar att vi har koll på kommatecknet. Och nu får det kommatecknet flytta sig tre steg åt vänster. 1, 2 och 3. Där blir en lucka. Där får vi ju sätta en nolla. Och innan kommat så får vi skriva ut en nolla. Så regeln är alltså att när vi multiplicerar och dividerar med 10, 100 och 1000 så flyttar vi kommatecknet lika många steg som det finns nollor. I 10 finns det en nolla, då flyttar vi ett steg. I 100 är det 2 nollor, då får vi flytta 2 steg. I 1000 är det 3 nollor och då får vi flytta 3 steg. Och den här regeln fortsätter att gälla, så skulle vi ha 10 000 så får vi flytta kommatecknet 4 steg. Eftersom det är 4 nollor. Och så vidare. Nu tänkte jag visa några exempel här med olika tal. När vi multiplicerar och dividerar med 10, 100 och 1000. Om vi till exempel har 10 gånger 1,23. Då får vi flytta kommatecknet ett steg, för det är en nolla i 10. Vi flyttar det åt höger, det är multiplikation, talet kommer bli större. Så vi får 12,3. Nästa exempel är att vi har 1000 gånger 0,7. Nu får vi flytta kommatecknet
3 steg åt höger. 1, 2, 3. Det kommer bli 2 luckor. Vi kan kontrollera att det stämmer. Från början så hade vi kommatecknet framför 7:an. Och så flyttar vi 1, 2 och 3 steg. Och så fyller vi på med nollor där. 700. Nästa exempel. 32,5 delat med 10. Vi får flytta kommatecknet 1 steg, för det är en nolla i 10. Och nu när det är division så flyttar vi den åt vänster, så talet blir mindre. Så vi får 3,25. Nästa exempel är att vi har 75 delat med 100. Nu ser vi inte kommatecknet, men då får vi tänka att 75 är lika mycket som 75,0. Vi får flytta kommatecknet 2 steg åt vänster, för det är 2 nollor i 100. Så att kommatecknet hamnar framför 7:an. Och så får vi sätta en nolla framför kommat. Det är inte så svårt.